Vi har precis vaccinerat lite grann här i stallet. Det här är en spruta som utvaccinationsprogram mot influensa och stelkramp. Och vi har ett beslut att hästarna här på Vången ska vara skyddade mot hästinfluensa. Och vi har framgångsrikt skyddat hela verksamheten och faktiskt stora delar av hästsporten mot just den infektionen i 12-13 år nu. När man lär känna sin häst, sin passhäst eller sin egen häst, så blir man också duktig på att fånga upp små signaler på avvikande beteende. Kanske hästen har kissat på ett annorlunda sätt än den brukar. Träck, avföring ligger på ett annorlunda sätt än vad det gör när man är där på morgonen. Hästen kanske beter sig på ett annorlunda sätt. Och det där kan vara små signaler som den enskilda skötaren fångar upp att någonting är på gång. Den här hästen inte riktigt är i form. Och så leder det vidare till andra åtgärder. De flesta hästar har ju inga problem med sjukdomar. Vi för inte över speciellt många sjukdomar till våra hästar. Och det är väldigt få sjukdomar också som sprids från våra hästar till oss. Men det finns några stycken. Vi har en del hudbakterier, framförallt kopplat till sår. Så kallade multiresistenta bakterier som vi kan vara rädda för. Och ringorm, som är en svampsjukdom, är också en sån sjukdom som motiverar att vi finns nära till hans handskar. Som vi kan ta på när vi ska sköta ett fult sår eller hantera en hudförändring. Eller en häst som kanske nyligen har haft näsflöde eller hosta eller någonting sånt. Vi tittar efter ett näsflöde på hästen. Det ska komma ett klart sekret ur näsborrarna på henne, men det ska ju inte komma något konstigt där, inget som påminner om snor eller blod eller någonting annat, för det är ju fara på färde. Även munhålan är ju ett ställe som vi ibland inspekterar. Här mellan det vi kallar ganaschen, på undersidan här, sitter det egentligen de två enda stora lymfknuten eller lymfkörtlarna på hästen som vi har möjlighet att komma åt. Och sticker man upp fingrarna här så kommer man att känna en liten struktur på varje sida på insidan ganaschen. Och varierar de där mycket i storlek så de plötsligt skulle bli kanske dubbelt så stora som de brukar vara, då kan det vara fara på färde för en halsinfektion. Och riktigt stora blir de till exempel med sjukdomen kvarka, som är en av de absolut största farorna vi har för en hästverksamhet. Då kanske vi måste stänga och låsa för många veckor här framöver. Hästens corona är faktiskt inte som med oss framförallt ett luftvägsvirus och luftvägssymptom. Utan när en häst får feber och har lös avföring, diarré under en längre tid, då kan det vara varianten. Det kan vara hästens sätt eller det här stallets utbrott av corona. Och det har absolut inte varit lika vanligt som på människor de senaste åren, men det förekommer till och från. Så alla tillfällen där man har flera hästar i stall, där temperaturen skvallrar om någonting, lite feber, och där hästar står med lös avföring, det ser man ju oftast när den kommer på marken, men man kan också ibland se på insidan låren här bak att det kan vara som brännskador, där hästar som man kanske inte har koll på varenda bajsande, då kan det vara som man kan se på insidan låren och ner på benen att de har haft lös avföring. Och det då i kombination med en förhöjd kroppstemperatur, framförallt på flera hästar i stall, kan föra tankarna åt till exempel corona, men också åt andra tarminfektioner. Salmonella är vi rädda för. Det finns också andra bakterier som skulle kunna orsaka de här problemen. Om jag nu har skött klart min häst här och det var inga stora avvikelser. Jag tar ändå givetvis av med handskarna och slänger bort dem på avsett ställe så de kommer till återvinning. Men sen har jag kanske fler hästar att sköta. Och då måste jag ju tänka till vad jag för mellan de olika hästkategorierna. Nu verkar ju här vara en alldeles utmärkt och frisk häst. Men om mitt nästa arbetsuppdrag är med hästen bredvid eller hästen mitt emot, då har jag ju mina kläder, jag har mina skor, jag har mig själv som en potentiell smittkälla. Och då måste jag tänka till hur många uppsättningar kläder, skor, skoskydd, möjligheter till att gå och tvätta händerna och så vidare. Finns det i stallet och finns det på anläggningen? Och handsprit har vi blivit vana vid nu, men det absolut bästa är att kunna ha nära en toalett nere i stallet så man kan tvätta händerna ordentligt med tvål och vatten, där man hittar skyddshandskar om det behövs och där man kan komplettera med ett desinfektionsmedel om man nu behöver mellan olika kategorier och hästar för att inte föra smittor emellan.